Vi lägger ännu en dag till handlingarna. Och jag inte riktigt förstås. Det återstår någon timme ännu av fredagen. Vi har avslutat med musik och det kanske gör att någon vill höra mer. Slå i så fall på musikradion, radions program 2. Där spelas just nu Intermezzi av Brahms. Men om 20 minuter ungefär, då kan man faktiskt höra musik av Duke Ellington. Och det är just Arne Domnérus sextett som spelar. I program 1, där pågår tankar kring livet blandade med musik. I God kväll Robinson Crusoe, det är fredag. Och sen avrundar man fredagskvällen med dagens dikt, några minuter före midnatt. I program 3, där är det mer dansant musik. Det heter På begäran, önskedans från Göteborg. Från TV2 är det slut för i afton. Vi önskar er en trevlig avslutning på densamma. God kväll.